Ça va tellement vite, j'ai même pas vu. Han är liksom en kall på grönbete. Super, tu peux faire jouer tes avant maintenant. Ja, precis. Snyggt, Andreas! Donc super, Liam, un peu plus doucement avec les avant. Pour... Y'a le pronome! Blanc Fembel! Blanc! Papillette, y'a le pronome! Kör Solis! Thank you.
Härligt! Bra Axel! Qui est pris dans les charbons, Kom igen nu forwards. Bra Svanberg! Bra Svanis! Gå Andreas! Bra! Älskade Erikslund. Jaha, vad kul. För allt vi gjorde med de unga. Jaha, vad roligt. Det är kul faktiskt att höra. Ja, jättekul. Men vi har inte. Vi har inte. Vi har inte. Vi ja! Jörgen! Bra Olof! Ja! Ja, bra! Ja, det är väldigt fint. Sen ser Klinsson. Bra spelat av Stålis. Otto! Killar, sprid ut! Ut i linje! Ja, och Svanberg, han är verkligen bra. Ja. Ja. Mycket bra! Ja, Svanberg är grym. Alltså. Men för Svanberg har jag Stålis. Har du hört sig ringen? Stålis spelar bra i supporten. Han är ihop här, det är jättebra. Riktigt bra. Bra pass, Lea. Bra support, grabbar, också! Continue comme ça, c'est nickel. C'est nickel. Comme ça, ça fait travailler, tu vois, toute l'attaque. Erreur. Toujours prendre le ballon directement. Ah, jamais, oui. Jamais le faire. Alors, bra Olof. Bra Olof. Ja, jätteduktigt. Jätteduktigt. Framåt! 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 Framåt!
Bra Olof! Ja Olof! Snyggt Axel! Passa ton ballon! Nej, nej, det är bra. Han ska bara gå där. Ja, precis. Där ska han bara gå. Däremot en bra fint. Bra Axel! Bra sprunget också Andreas! Yes! Tack. Hur är det Liam? Ça va? Ça va? Tu la prends, tu la prends. Snyggt. Oh, oj. Bra, bra Axel! Mycket bra Axel! Härligt Svanberg! Kör Stålis, kör! Kör Stål! Ja, det är rätt. Bra Axel! Bra sprunget Axel. Bra Olof, bra Stålis. Bra Svanberg. Bra Olof. Andreas, bra. Bra Liam. Våra Shusamurai. De börjar bli lite trötta. Shusamurai. Ja, det blir bra med den bastionen. Ja, precis. Olof är på. Ja, det är bra. Ja, Olof, han är riktigt bra. Så kul. De kommer ingenstans. Nej, nej, de kommer ingenstans. Det ligger så otroligt bra. Det är faktiskt... Titta, titta. Ja. Han väntar in innan han tacklar. Det är jättebra. Ja. C'est bien! Tu fermes bien! Tu fermes bien là! Bien Axel! Nickel! Bra Andreas! Bra Andreas också! Andreas! Mycket bra, bra! Mycket bra! Bra försvar grabbar! Grabbar ni tar den! Stål Svanberg! Sen Sven ni tar! Kom igen i stan, kom igen! Ja! Det är några. Bra Olof! Mycket bra Olof! Mycket bra! Fan, c'est nickel ça, c'est nickel mon vieux. T'as vu comme ils ont pris l'ampleur. Regarde ça, regarde ça, regarde ça. Regarde ça, regarde ça, regarde ça. Bra! Mycket bra. Mycket bra grabbar! Har du sett klungan? Fantastiskt. Ja, just det. Nej, just det. Nu liksom nästa steg imorgon, vi tar alla klungor som inte var. Precis. Nu har jag det på band också. Man måste akta sig för vad man säger. Man kan inte säga så där snuskigheter. Jag kommer redigera den här filmen, så det är ingen fara. Allt fult försvinner. Jag lägger in lite musik istället. Bra Olof! Nej, sen. Bra Stålis! Ja, det är rätt. Snyggt Andreas! Ja, det är underbart.